Hej, vi är Samordningsgrupp Ung och vi behöver er hjälp. Vi försöker få fram fler aktiviteter för ungdomar 18 plus. Ta kontakt med några ungdomar i din lokalavdelning och fråga vad de vill göra. Lägg upp en aktivitet för ungdomar 18 plus i rubriken så hittar vi den. Sen mejlar du eller Nia, alla ungdomar i lokalavdelningen. Lycka till! Och vi kommer givetvis hjälpa er att sprida aktiviteten. Nu börjar äventyret! Hejdå!